5 tips skriva för webben. Skriv kort, 2000-4000 tecken är idealet, och inte mer än 8000 tecken. Blankrad för en nytt stycke samt istället för indrag. Skriv korta meningar helst utan inskjutna satser och använd inte förkortningar. Använd svenska data och internettermer. Använd webbvänliga teckensnitt som Verdana och Georgia, fet stil istället för kursiv och understruken text. Fler tips finns på skrivarsidan.nu och poeten.se. Glöm inte att prenumerera och kommentera.